Mitt i Sverige, i Ådalens hjärta, ligger Sollefteå. De vackra älvdalarna har fascinerat besökare genom årtusenden. Och de äldsta tecknen från våra förfäder hittar vi på klippor och berghällar. I Nämforsen finns ett av norra Europas största hällristningsområden. Platsen har varit betydelsefull för människor i över 4000 år. Fortfarande fungerar området som mötesplats. Festivaler och mässor lockar besökare från alla håll. Evenemangen avlöser varandra under sommaren. Här kan du njuta av landsbygdens lugn eller ett aktivt friluftsliv året om. Skogarna bjuder inte bara på vackra vandringsleder, utan allt man kan önska sig av naturens mångfald. Mitt i Sollefteå stad ligger en av Sveriges mest kompletta skidanläggningar. Med tillgång till alpin, längd, skidskytte och hoppbackar. Det kanske inte är en slump att några av Sveriges bästa vinteridrottare kommer härifrån. Både vinter och sommar bjuder på aktiviteter och upplevelser. Mitt i Sollefteå stad finns nipstadsfisket, som är ett exklusivt lax- och öringsfiske. Här finns guldkorn för stora och små.
Sollefteå har utvecklats starkt på 2000-talet och siktet är inställt på en fortsatt expansion. Med sina tre älvar, Ångermanälven, Faxälven och Fjällsjöälven, är Sollefteå Sveriges näst största vattenkraftsproducent. Bostäderna är fortfarande billiga. Drömhus finns det gott om. Sollefteå är en kraftfull kommun där människorna står för kraften, tillsammans med skogen, vinden och vattnet.